Välkommen till Bowlingcaféet i Borås, Sveriges mest besökta bowlinghall. Vi erbjuder allt från bowling för pensionärer, ungdomar, barnkalas, företagsevent samt disco och sportbowling. Bowlinghallen är en av Sveriges modernaste och välskött in i minsta detalj. Ha roligt med vänner eller familj med god mat och dryck i vår restaurang. Perfekt för svensexan eller möhippan. På fredagar och lördagar erbjuder vi en härlig revbensbuffé för endast 179 kronor inklusive bowling. Ring och boka bana redan idag. Välkommen in!